Här står jag med Sigmas EF610-blixtar. De finns i två olika varianter. Vi har DG Super och sen har vi DG ST. Båda två blixtarna levereras med en liten väska och med en blixtfot som har både vanlig blixtgåfäste och Sony Minolta standard blixtgåfäste. På undersidan en vanlig stativgänga så du kan fästa den på ett belysningsstativ eller på ett vanligt stativ. De båda blixtarna är väl konstruerade. De har en schysst lite matt svart finish. Du kan tilta huvudet uppåt, rakt upp i taket, eller så kan du slå den rakt fram. Du kan även rotera 180 grader åt vänster, så du slår den rakt bakom du skulle göra det. Och sen kan du slå den 90 grader åt höger, samtidigt som du även kan tilta då, på samma gång. Så det är väldigt mycket möjligheter att rikta ljuset åt just det hållet som du vill. Inbyggt i blixten finns en ljusberedare och en deflektor så att du kan forma ditt ljus och softa upp det lite mer. De båda blixtarna är kraftfulla, båda två med ledtal 61. Båda två går att använda direkt på kameran med TTL-mätning. Men det som skiljer dem lite åt det är att lillebror ST-modellen, den kan du egentligen ställa på TTL. Sen kan du ställa den i manuellt två olika lägen, full styrka och en 16-dels styrka. Det som gör DG Super till storebror-modellen, det är dels den bakupplysta LCD-displayen på baksidan. Du har full manuell kontroll över blixten och du kan använda den som en extern slavblixt vid sidan av din kamera. Har du två stycken DG Super blixtar så kan du använda den ena på din kamera för att använda den andra som slavenhet och då få full TTL trådlöst på blixtarna.